För 6 veckor sedan råkade Mick ut för en blödning mellan andra och tredje ryggkotan och blev helt förlamad i bakdelen. Gradvis har han blivit bättre och bättre. Till viss del har kroppen såklart läkt själv. Den brukar vara bra på det. Och med hjälp av laser, Novafon, massage, treadmill och oceaner av kärlek så har det gått relativt snabbt. Jag har haft otroligt stor hjälp av Marie Söderström som följt Mick genom åren. Det första traumatiska mötet dem emellan var då Mick fallit ner i en ravin, ett fall på 20 meter, och slagit sönder både skalle och kropp. Han var 10 månader och hans ungdom var förmodligen hans räddning. Mick överlevde och tillsammans med Marie startade en lång och intensiv rehab för att få honom okej igen. Ärligt talat tror ju inte jag Mick levt idag utan Maries stora kunskap, känsla, pepp och enorma engagemang. Den här dagen är vi på Norsholm hos Marie igen och den här gången för hon ska kolla hur Micks vänsterben svarat på rehabträningen och låta honom gå lite grann i treadmillen. Mick älskar Norsholms djursjukhus. De har ju en bassäng. Men Marie tycker det är lite för tidigt att simma honom. Så Mick får vänta tålmodigt. Det är kanske inte hans allra starkaste sida. Marie går igenom hela Micks kropp. Hon konstaterar att han fortfarande inte har full känsel i vänster bak. Men att det ändå gått någorlunda framåt från förra veckan vi var här. Och i brist på simbassäng får hon i alla fall traska några minuter i treadmillen. Precis. Nej, Mick, inte så. Hej, Mick. I vattnet ser man ganska tydligt hans brist på balans och koordination. Men det här är bara andra tillfället i treadmillen och han kommer få traska många meter kommande månader. Så prova då att sätta en hand emellanåt också så att han får ha en liten förväntan där. Den här grabben däremot, Tarsan alltså, har otroligt nog hållit sig både frisk och hel. Trots att han har sprungit in i träd med skallen före, varit på rymmen ut med motorvägen och har en impulskontroll på typ 0.
I helgen som gick var det dags för Tarsan att starta sin första rankingtävling på Linköpings Brukshundsklubb. En start på lördagen och en på söndagen. Det visade sig bli en blöt och bitvis blixtrande tillställning. Mitt mål med tävlingen var att vi skulle ta oss runt utan någon nolla. Och sen hade jag även som mål att vi skulle visa upp ett fint samarbete, mycket energi och glädje och förhoppningsvis också några riktigt snygga moment. De flesta av Sveriges bästa lydnadsekipage var på plats, vilket givetvis var väldigt inspirerande att se. Domare på lördagen var Lillemor Edström och Anders Svensson och på söndagen Anders Svensson och Thomas Lundin. Arrangörerna på Linköpings Brukshundsklubb hade lagt upp två genomtänkta och bra lydnadsringar och verkligen gjort sitt bästa för att det skulle bli en bra tävlingshelg. Lille Tarsan kändes rätt överladdad på lördagens uppvärmning, men å andra sidan så är jag ju van vid det. Jag värmde upp ganska länge och påminde honom om det han behöver påminnas om, det vill säga stadga, hålla apporten stilla trots att han är het, och kunna vänta och lyssna och behärska sig. Jag tycker vårt program på lördagen kändes bra. Inga nollor och en hund som var fokuserad och stabil, i alla fall med Tarsan mot mätt. Och som bonus en hel del fint genomförda moment. Jag vet ju om våra svagheter, till exempel fria följet, där det är mer salsa än följ. Plus några andra delar som vi ska försöka förbättra. Men jag och de träningskompisar som varit med på vår resa kan nog ändå se att Tarsan numera är en förhållandevis stadig hund utan ljud och med en tanke i det han gör, inte bara spring. Jag blir helt lycklig alltså. En underbar hejaklack som förhöjde stämningen och en glad hund gjorde att det kändes extra kul inne på planen.
Vi slutade på 12:e plats av 24 på lördagen. På söndagen hade vi tyvärr otur då Tarzan inte såg vänster rapport på dirigeringsrapporteringen och sprang utanför planens markering. Och vi blev diskade. Jag tar med mig många bra saker från den här tävlingen. Inte minst en god feeling. Och det tack vare min hund, mina vänner och alla nya trevliga bekantskaper som jag gjorde den här helgen. Och så alla fina prestationer av de lite mer rutinerade ekipagen förstås. Lördagens tävling vanns av Nina Svartberg och Super efter en fin, fin runda. Tvåa Anna Hilding och Grym som verkligen imponerade mycket på mig. Och trea Helena Lindholm och Picknick som verkligen visar att de kan leverera år efter år. Mycket strångt gjort. På söndagen vann Vivian Pettersson och Chess före Heidi Ljungbäck Chip och Diana Samuelsson Dio. Snyggt jobbat tjejer! Och man kan säga mycket om min svartvita krigare. Men jag tycker Marika på morrhåret har sammanfattat det hela väldigt bra. Tack Marika!